Så där var fint. Det var Kristoffer Malmgren. Stora applåd en gång till. Ja, nu startar den berömda lilla pausen som vi brukar ha. Med lite... Glapp. Hör ni mig nu? Hej. Nu startar den berömda pausen som vi alltid brukar ha. Med smått och gott. Bullar och kaffe och te och saft till och med för de som vill ha något kallt. Så att ni är hjärtligt välkomna där. Det kostar väl lite grann. Jag har glömt hur mycket. 25 kronor. Nästan ingenting. Och sen, jag säger det nu och sen en gång till. Gärna på slutet kan ni lägga en slant till oss. För att säga tack för den fina kvällen. I den men, röda hatten. I röda hatten. Tack. Ja.